Vi kan väl börja med att titta på hur det ser ut med orangea kuvertet. Som ni vet har vi skickat ut det här under ganska många år, sedan 1999. Vi skickade här i januari 1,7 miljoner kuvert till pensionärer födda 38 och senare. Vi skickar vidare nu i februari och mars 5,7 miljoner kuvert till pensionsspararna. Och det som är extra kul att konstatera tycker jag, det är ju att så pass många som 2 miljoner kommer att få det här till en digital brevlåda. Och har själva valt det av någon av de lösningar som finns på marknaden. Och det är ju mer en fördubbling jämfört med förra året då. Tror att vi har en systermyndighet som heter Skatteverket kanske att tacka för en del av det här. Så ser det ut. När kommer de här kuverten då? Ja, jag tänker väl inte stå och läsa innantill här. Men ni ser att vi börjar skicka ut dem nu i mitten av februari, mera norrut i landet. Och sen så rör vi oss så sakta ligga fram till den 19 mars då nya pensionssparare får. Från norr till söder rör vi oss från mitten av februari till mitten och slutet av mars ungefär i utskicken här efterhand. Och så kan vi kika på, kommer ni ihåg hur årsbeskedet såg ut 2017? Det bestod av 4 sidor. Nu har vi tagit bort 2 av de här sidorna och jag ska gå in mera på vad vi har tagit bort. Ni som kommer ihåg årsbeskedet vet hur det såg ut då förra året. Och det är 2 av 4 sidor kvar och jag ska gå igenom lite närmare varför vi har gjort som vi har gjort. Vi kan ta nästa bild. Bra. Här ser vi då att det vi har tagit bort här, det är ju prognosen på första sidan och på sidan 3. Och vi har också tagit bort den här stora grafen som berättar för oss att vi behöver kanske jobba längre när vi lever längre i genomsnitt i landet. Det här är borta. Vi har också tagit bort den personliga PIN-koden eftersom vi inte skickar ut den längre. Så kvar är 2 sidor. Den ena av de här sidorna, själva beslutet om årets pensionsrätter, det är vi tvungna att skicka ut per post enligt lag. Så det är ett krav vi har på oss. Men vi minskar från 4 till 2 sidor. Vi kan ju titta på de 2 sidorna som är kvar här. Och där hittar vi ju det vi är vana att hitta här. Det är, i princip har vi kvar då ett årsbesked kring den allmänna pensionen. Det är kontoställningen för, denna, för inkomstpensionen. Det är vad vi har tjänat in under året. Det är redovisningen av hur det har gått för premiepensionsfonderna där man också kan titta på hur det ser ut för en själv jämfört med avgiften då för genomsnittet finns kvar. Och sen beslutet om pensionsrätterna. Inom parentes kan jag ju säga att vi följer upp det här varje år kuvertet och ställer frågor om det. Jag vet att just den här delen, beslutet om pensionsrätterna, är den del som man förstår allra minst när man läser igenom det. Så, ska vi ta nästa bild. Så, sen är förstås många människor som kommer att fundera över vad tog nu den här prognosen vägen? De brukar ju skicka ut ett papper där det står olika åldrar och olika belopp. Och för alla dem då så skickar vi med ett brev som visar vad man kan förvänta sig om man loggar in på webben istället. Och det här är ju då anledningen till att vi också har slopat prognosen. För vi vill styra människor mot hela pensionen. Så jag ska gå igenom det lite mer sen. Men vi skickar ut ett brev som visar att det här kommer du att hitta om du går in på vår webbsida istället. Vi kan gå vidare. Vi har även andra informationsblad som går till olika grupper. Personer under 28 år får ett särskilt blad för det är inte särskilt meningsfullt att göra prognos då. Pensionärer får ett särskilt blad och utlandsbosatta får också särskild information. Så, vi kommer att genomföra en ganska stor kampanj i samband med det här och den är något större än vanligt. Vi har en stor reklamsatsning kan man säga där man kommer att se våra reklamfilmer med våra huvudbudskap om att det viktigaste man kan göra för pensionen är att jobba så många år som möjligt och ha en tjänstepension och att pension är en beteendefråga samt att man ska logga in och göra en prognos. Det är ungefär det vi berättar. Det här visar vi på TV, det är i radio, det kommer att gå på bussar.
tåg, utomhusreklam under en stor kampanj som går under de här veckorna. Vi skickar ut kuvertet. Sen så har vi också vår informationsturné som vi kallar för kuvertjakten. Lite internt namn det där eftersom vi jagar kuvertet genom landet enligt det schema jag visade tidigare. Och där kommer vi att besöka 44 orter under den här turnén. Från Kiruna i norr till Malmö i söder. Vi kommer, när vi har gjort klart det här, att ha pratat och gjort prognoser åt över 10 000 människor. Fört ett meningsfullt samtal på ungefär 10-15 minuter med 10 000 personer. Det här är viktigt för oss eftersom vi ser att om vi ska nå människor som har ganska lågt intresse och kunskap i pensionen så behöver vi söka upp dem på olika sätt. Och det är egentligen det som är anledningen till att vi satsar så pass mycket på de här budskapen i olika typer av medier och att vi är ute och träffar folk i köpcentrum, på tågstationer och så vidare. Där människor vistas. Det här kostar en hel del. Vi satsar 20 miljoner kronor på det här i år. Varav 17 går åt till de här medieinvesteringarna som jag nämnde. Och turnén går på ungefär 3 miljoner kronor. Så är det. Ja, det lönar sig att tjata, står det på den här. Vi försöker ju följa upp och redovisa till regeringen vilka effekter det ger att prata och informera på det här sättet. Och det ger effekter och de är förvisso långsamma. Det tar, man måste vara ihärdig och hålla på under många år. Vi kan titta här. Det här är en av de saker som vi mäter då, om människor känner att har man en hyfsad uppfattning om hur god den framtida pensionen kommer att bli. Vi ställer den här frågan eftersom vi vet att man blir lite mer slagtålig mot olika typer av budskap och reklam om man vet hur mycket det blir. Om man loggar in och tittar att om du fortsätter jobba på det här sättet fram till din pension, då får du så här mycket. Och då är det ju så att de som säger att jag har viss eller ingen kunskap om det här har minskat, och de som säger att de har mycket eller ganska god kunskap om det har ökat då. Säkerställt resultat under de här åren är det. Det som är speciellt kul tycker jag, det är att resultaten är bättre för kvinnor. För vår kommunikation har ju haft en slagsida mot kvinnor. Och det beror i sin tur på att vi vet när vi tittar på våra pensionssparare att människor som känner att de har lägre kunskap och intresse för pensionssparare, för pensionsfrågor ska jag säga, där är kvinnor överrepresenterade. Åtminstone när man frågar dem själv. Sen vet vi också alla att män tenderar att övervärdera sin kunskap i frågor när de blir tillfrågade. Så det är ett vanligt mätfel som de här instituten känner till också. Men så ser det ut, och därför välter vår information i ganska stor utsträckning mot kvinnor. Vi kan titta på känslan av att man har den information man behöver för att kunna ta beslut inför pensionen. Och då har vi en ökning där också långsiktigt. För människor som svarar ja på den här frågan ökar, människor som svarar nej minskar. Likadant här, här ser vi en förbättring när det gäller kvinnors situation. Och det är vi glada för, de här resultaten. Men som ni ser, det tar tid och man behöver hålla i. Vi har ju satsat ganska mycket sedan 2014 på den här typen av verksamhet. Jag fråga, är det här ända från 18 år uppåt? Förlåt? Från 18 år uppåt när jag frågade. Ja, det stämmer. Mm. Förlåt, jag fick frågan, är det här från 18 år och uppåt? Ja, det är från 18 år som är tillfrågade upp till dem. Pensionssparare då, så det är människor som inte har gått i pensionen. Såklart. Bra, men det finns ju mer att göra också. Jag tänkte visa en graf här som vi har mätt i 2 år. Och då har jag velat ställa frågor mot varandra. Det vill säga, tror du att det är, vad tror du är viktigast för din framtida pensionsstorlek? Är det att göra aktiva val i premiepensionen? Är det att ha ett privat pensionssparande? Eller är det det totala antalet år som jag jobbar under ett yrkesliv? Och som ni ser här så är det faktiskt så att ungefär hälften av de svarande siffrorna såg ungefär likadana ut förra året. Första gången vi mätte det här. Hälften av de svarande svarar rätt på frågan.
Den andra hälften svarar fel eller vet inte. Och så här ser det ut, och det här säger ju oss att vi har fortfarande en utmaning att fortsätta förklara vad det är som är de viktigaste sakerna för pensionen. Sen vill jag absolut inte säga att det är fel att spara. Man kan absolut göra detta, man kan absolut placera saker i sin premiepension, men man behöver gå in och titta hur mycket det blir i pension, på min pension eller på vår webbplats, och sen avgöra själv hur man vill göra, när man vill gå i pension och hur mycket man i så fall behöver spara om man vill gå tidigare och så vidare. Men det här säger oss att det finns ganska mycket kvar att göra på det här området. Så om vi ska titta på den andra delen av det här som sitter ihop med det faktum att vi slopar nu prognosen och den här grafen som inom parentes också inte var särskilt begriplig när vi mätte den. Så är det ju det här vi istället vill visa. Vi kan ta nästa bild. De nya tjänsterna på webben presenterar då prognosen. Det är ett helt nytt utseende när man loggar in på vårt, man loggar in med BankID på vår webbplats. Man kommer att hitta en prognos för hela pensionen och man kommer att hitta åldersanpassad information. Jag kommer tillbaka till det lite grann. Kommer ni ihåg hur det inloggade läget såg ut tidigare? Vi kan ta nästa bild. Så såg det ut så här istället. Vi presenterade vår del, den allmänna pensionen. Man fick då en sammanställning av hur mycket man hade i total allmän pension. I det här fallet, den här personen, 1,7 miljoner ungefär. Det är inte så lätt att relatera till vad det där översätts som i månatlig betalning. Och vi vet ju genom olika undersökningar att det är ju det människor vill veta. Vad blir det per månad när jag går? Så att det gjorde vi, redovisade vår del. Man kunde få en prognos då också från vår hemsida genom att klicka på den där knappen som leder till min pension. Då fälldes min pensionssajt ut i en ruta ovanför vår webbsida och inte så jätteanvändarvänligt, och det är ytterligare några klick iväg innan man kommer till en prognos för sin pension. Heller inte mobilanpassat ska jag ju säga, vilket är viktigt för dagens läge. Så, nu ser det ut så här istället när man loggar in. Och jag ska på en gång säga att det ser inte ut så här automatiskt. Ni ser att det viktiga i mitten, det är prognosen här. Den kommer att finnas i tabellform, den kommer att finnas i grafform. Men man behöver göra en sak. Alla som loggar in här för första gången behöver göra en sak en gång. Och det har att göra med en registrering på min pension. Även om du tidigare har varit registrerad på min pension så behöver du fylla i här om du jobbar privat, statligt, kommunalt eller om du är egenföretagare. Och när du har gjort det valet så behöver du också berätta då i förekommande fall vilket avtalsområde man tillhör. Det där kan vara lite småknepigt, men jag hoppas att många kommer över den tröskeln. När man har gjort det där en gång, då kommer det att se ut så här i fortsättningen när man loggar in på vår hemsida. Som det är sagt, vi kan gå igenom de olika delarna. Vi börjar då med att berätta om... Ja. En fråga. Varför får man inte den här informationen i brevet? Det är en jättebra fråga. Alltså, varför får man inte informationen i brevet, får jag frågan här. Och det beror framförallt på att pensionen kommer från olika håll. Det gjordes ett försök omkring 2010 när vi startade myndigheten, och det fanns ett förslag från vår dåvarande ordförande Bo Könberg som föreslog att kan vi samla ihop bara en klumpsumma i det orangea kuvertet. Och vi prövade att lyssna med arbetsmarknadens parter då, hade förde samtal med dem. Men man ville inte det, och anledningen till att man inte ville att det här skulle visas upp i statens kuvert, det är, och det kan man kanske förstå, det är att det är viktigt för arbetsmarknadens parter att visa att pensionen kommer från avstått löneutrymme, att tjänstepensionen är ett resultat av avstått löneutrymme, och det får inte blandas ihop med det som är statlig pension. Så det var anledningen till att det inte gick, men det hade varit en naturligtvis en väldigt smidig lösning.
Den enda sättet att få en bra prognos, det är att göra det via min pension. Och den här lösningen, ska jag ju säga, har ju gjorts möjligt tack vare vårt samarbete med min pension. Min pension är det enda stället som samlar ihop alla pensionerna. Och nu kan vi presentera det på ett bättre sätt. Men det är svaret på frågan. En tråkig till. Så egentligen är det så att ni tar nu och försämrar informationen i det här och överlåter, talar om att den bästa informationen får man att logga in på min pension. Frågan var varför ni försämrar informationen i kuvertet och ni överlåter åt folk att logga in, så att säga, för att få tag på. Svaret är, så kan man se det. Jag vet ju att mellan 20-30% som öppnade kuvertet trodde att det var allt de fick, vilket i de allra flesta fall var fel. Och man är, vårt uppdrag handlar om att meddela hela pensionen. Det är det som är väldigt tydligt från regeringen, och det är också det som jag är övertygad om tjänar människor bäst. Så att nu finns det bara en prognos att få tag på, och det är den som meddelar helheten, och det är den som människor bör ta del av. En fråga. Ja. De som inte har tillgång till att logga in, som inte har internet. De kan ringa vår kundservice och få hjälp med en prognos. Det har man kunnat gjort under flera år. Det kan man göra. Man behöver faktiskt inte heller ha ett bank-ID för det, för det finns ju människor som saknar det också. Utan det har vi fortfarande kvar en kodlösning. Det är det enda stället där vi har kvar vår kodlösning. Det vill säga, man får först ringa till oss och beställa en kod. Och sen skickas den till hemadressen, och sen kan man använda den koden för att få hjälp i vår telefonkundservice. Det är en relevant fråga. Det är ungefär 600 000 människor som inte använder internet alls i Sverige idag, och ytterligare ungefär 300 000 som använder internet en gång i veckan. Och det är ju i princip lika med noll. Ni kan bara gå till er själva och fråga hur många gånger om dagen ni använder internet. Så ser det ut. Vi börjar då i tjänsten med att berätta om årsbeskeden. Det är 2 års orange kuvert som ligger här som pdf-filer. Vi kan gå vidare. Och här kommer då själva prognosen. Och då är det ju viktigt att det finns ett dragreglage här. Nu ligger den här rutan lite olyckligt över. Men det finns ett dragreglage som man kan manipulera med åldern. Vad blir det om jag går i pension vid 63, vad blir det vid 65, vad blir det vid 67? Och så kommer de här staplarna och de här siffrorna då att förändras. Vi presenterar prognosen som en tabell. Vi presenterar också grafiskt. Jag vet ju att de flesta föredrar en tabell, men det finns även då de som tycker att det är tydligare med en grafik. Vi presenterar hela prognosen, inklusive då vad man har idag, den sista lönen. Vi presenterar då vad blir det totalt sett mellan olika år utifrån de avtal man nu har och hur det ligger. Och vi presenterar i siffror. Hur ser det ut för den allmänna pensionen? Hur ser det ut för tjänstepensionen? Hur ser det ut för den privata pensionen? Och man kan klicka då för mera detaljer och få de här nedbrytningarna. Sen är det så också att det här är en förenklad prognos, ska jag säga. Den som vill veta exakt vad mina försäkringar består av, var har jag dem någonstans och hur mycket pengar är det i varje försäkring, ja, då behöver man klicka sig vidare till min pension. Då får man lämna pensionsmyndigheten. För den informationen har vi inte på vår sida, utan då får man gå in på min pension och ta reda på detta. Så är det. Men vi tror att det här svaret är ju det som många eftersöker. Vi kan ta nästa bild. Ja. Det som är fördelen med att göra det här på webbsidan, det är ju att vi har möjlighet att anpassa informationen på ett annat sätt än vi har och kan göra i kuvertet. När du loggar in så vet vi ju hur gammal du är, så du kommer att få åldersanpassad information strax nedanför prognosen. Det här är en person då som är under 28 år, och då är det saker som är viktigt för dig att känna till. Det här kan du göra. Det här är ett typiskt budskap till en person som är ung i arbetslivet. Ta reda på om du har tjänstepension eller inte.
och vad som är viktigt för pensionen. Vi har också ett gäng knappar här som ni ser. Det står sjukskriven, det står studerande, småbarnsförälder, egenföretagare och så vidare. Det här är livssituationer som man då kan klicka på om man känner igen sig i en sån livssituation och få ta del då av information som är relevant. Vi vet ju det efter många års informerande här på Pensionsmyndigheten att det här med pension ligger ju ganska långt ifrån människor. Det kanske inte alltid är så himla roligt att tänka på eftersom det påminner om åldrande och i slutänden faktiskt död. Och då vill man lägga ganska lite tid på den här typen av information. Sättet att nå människor med pensionsinformation, det är att vara så pass relevant att det verkligen berör mig. Och det här är väl ett sätt att komma vidare i den delen då, att vara mera relevant information till varje individ. Ja, så. Och vad är det vi vill uppnå med det här då egentligen? Det är ju att fortsätta kommunicera till människor. Vad blir det egentligen när jag går i pension? Hur kan jag ta reda på det? Vad är det för beteenden som är viktiga för pensionen? Eftersom det är beteenden som är viktigast för pensionen. Pensionen avgörs på arbetsmarknaden och inte på kapitalmarknaden. Utan det är arbete som i första hand bygger pension. Och att vi kan göra den här informationen mer relevant och enkel att ta till sig.